Hej, Henrik på Proffsmagasinet här. Idag har jag hälsat på hos Bäckers och jag ska lära mig allting man behöver veta när man ska välja glansgrad på sin inomhusfärg. Med mig har jag Annika Wickman från Bäckers. Jättekul att ni vill vara här idag. Vi får in mycket frågor från våra kunder på Proffsmagasinet och det är många som undrar över just det här med glansgrad. Vad menas med glansgrad? Det är en skala som man förhåller sig till för att kunna mäta mellan helmatt till blankt. Så, om jag ska måla väggarna hemma, hur ska jag tänka med glansgrad? Först och främst så ska du tänka på om du ska välja en ljus eller mörk kulör. Väljer du en ljus kulör så har du inte lika stor, du ser inte lika stor skillnad på kulören, så där kan du välja i stort sett vilken produkt du vill. Och om jag ska välja en mörk kulör? Då tycker jag att det är ganska viktigt att välja att man ser skillnaden. Jag har en liten tavla här där man kan se lite skillnader. Mm. Att kulören förändras ganska mycket på mörka kulörer. Längst ut här så har vi den blankaste väggfärgen och här har vi den mattaste som är glans 1. Mm. Och då gör det lite stor skillnad. Och väljer man snickerifärg till exempel så kan man också se att man har en större skillnad på lackfärgen, för de här är högre glans. De här går från 5 till 70. Och väggfärgen här, det är på samma skala? Ja, det är det. Och här kan vi se skillnaden. Här har vi glansgrad 1 och sen har vi 3, 5, 7 och 20. Så att den blir lite blankare här, men om jag ska måla den här mörka färgen själv, när jag själv håller på att måla hemma, då väljer jag 1 eller 3 för att få en mycket finare och djupare kulöråtergivning på de mörka kulörerna. Och listen och väggen, ska man ha samma färg där eller? Nej, då ska du ju egentligen byta till en snickerifärg för att den tål bättre när man dammsuger och sånt. Men det är också en stor skillnad. Om vi bara kikar på den här så ser man att har man en vägg som är målat i glans 1 och så väljer man en snickerifärg som är den helmattaste som är i 5, så får man det väldigt fint i ton. Men man kanske vill ha en större effekt och göra någonting lite kul. Väljer samma kulör fast då går du på den blanka och då är det glans 70. Och då ser man att det blir en väldigt fin kontrast ändå. Du nämnde det här med att slå i med dammsugaren. Är det någon skillnad i tålighet mellan matta och blanka färger? Det var det förut, mycket mer. Nu har vi produkter som tål mycket mera att torka av. Så att då kan man välja, vill man måla helmatt i hallen så går det jättebra. Det går jättebra i köket. Jag har själv två hundar som springer in och smutsar ner och det är inga problem att torka av ytorna. Finns det några specifika ytor eller rum i hemmet där någon glansgrad rekommenderas mer än någon annan? Nej, alla produkterna är ju lika tåliga. Och om man då väljer olika produkter beroende på vilken yta och vad den här produkten ska användas till eller vad man ska måla om. Ska jag måla om mitt kök, då vill jag gärna välja någonting som är halvblankt. För då får jag syns det inte lika mycket. Målar jag vitt kommer det inte synas lika tydligt. Men väljer jag den här som är matt eller den här blanka så får jag mycket mer fingeravtryck. Och vi vet ju själva att vi springer och tar i saker i kök eller om jag har köksstolar eller någonting sånt och målar det mörkt så blir det mer finger. Avtryck uppe på kanten. Men det går att torka av, så ytan blir ju hela tiden oförändrad. Men det jag får städa lite mer. Men om jag har ett rum med väldigt mycket ljusinsläpp till exempel, hur påverkas glansgraden av det? Det påverkas ganska mycket. Väljer du en hel matt färg så får du mycket mer lugn utav ljusstrålarna som slår in i det matta. Väljer du någonting som är en blankare väggfärg så får du mer reflektion i rummet. Men det är ju ingen som säger att det är rätt eller fel, utan det bestämmer du själv. Hur är det med förarbete? Är det samma förarbete när du målar blankt som när du målar matt? Ja, ska du måla väggar eller snickerier så är det alltid samma förarbete. Men det kan ju vara så att jag har en vävtapet hemma som är målad innan. Och jag känner att jag inte orkar bredspackla, för att det ska man göra för att få det så slätt som möjligt annars. Då skulle jag rekommendera att man gärna tar en helmatt väggfärg, för då syns det mycket mindre i skuggorna. Väljer man den blanka så kommer alla skuggningar fram mycket mer tydligt. Så helmatt och gärna lite mörkare kulör. Ser du några trender när det kommer till glanser? Finns det något som är trendigt just nu? Ja, det gör det faktiskt. Det kommer mer och mer. Vi har haft en ganska lång trend att det har hela tiden gått mot mattare och mattare och ja, så matt som möjligt. Man målar in det samma, man gör det så klint som möjligt. Men det vi ser nu som kommer hända ganska mycket, det är att man väljer lite murrigare färger, lite mer mustigt. Och att man gärna väljer blanka, som den här då, lite mer accenter så att man får en härlig kontrast mot det här matta som man kanske oftast har på väggen. Och sen så blir det mera på accenter som man har hemma. Med möbler och skåp. Så är det jättefint att gå på högblankt.
eller blanka. Men det var alla mina frågor för den här gången. Har du något sista tips du vill dela med dig av? Ja, jag tycker att det skulle vara lite roligt om man vågar testa lite olika glanser på olika produkter. Istället för att bara gå på det som kanske alla säger att ja, men du ska gå på standard, du ska gå på den. Utan våga kolla vad gillar du själv och läs gärna på om glanser. Så kommer du kunna få ett fantastiskt fint hem. Det finns inget rätt eller fel. Våga prova. Det är mitt tips. Tack för att vi fick komma hit idag, Annika, och tack för alla bra tips. Tack för att du ville komma hit. Och Bäckers målarfärg, den hittar ni såklart på proffsmagasinet.se. Vi ses där, hörni.